Tjenare, den är torsdag den 24 mars. Det närmar sig slutet på den här månaden. Ja, tiden går fort om man är lycklig som man säger. Så är han som är lycklig. Jag ska läsa ett brev från min följare. Och rubriken låter som sådan. Nu har de gått för långt. Ännu en solig dag i paradiset. Skulle kunna vara så om inte om hade funnits. Vi har en regering som inte slösar på krutet och gäller att skicka ännu mer vapen till Ukraina. Hur det nu ska gå till, då det är väldigt svårt att få in mat och annat som sjukvårdsmaterial och nödvändigt proviant. Märkbart är att vi nu verkligen är involverade i kriget mot Putte. Utanför NATO propagerar sossarna för, men beter sig som verkliga krigshetsare. Försvarsminister utan utbildning och en reseledare utan märkbart intresse för sitt eget land beger sig rätt in i elden på vår bekostnad. Är inte detta en provokation så vet inte jag. Man undrar i sin stilla sinne vad fan detta ska vara bra för. Ännu en förutsats som grusats utan en konsekvensanalys för att se ett steg fram vad som nu gömmer sig bakom nästa stenrörelse. Men det är som vanligt med denna hysteri och man är rädd och är man då rädd för att vargen kommer. Uppenbarligen är det så. Och vi vanliga har inte fått en syl i vädret. Nu kan man heller inte skryta med att inte ha haft krig på 200 år. För det har vi. Sverige har legat i periferin och det innebär att vi inte stått utanför någonsin. Vi deltar och det är oförlåtligt eftersom NATO som borde tagit steget och visat att detta inte är okej. Så skulle även Sveriges politiker hålla sin trut och avstått ifrån att skicka vapen som i sin tur dödar oavsett vem det träffar. Man skryter och visar sin förträfflighet. Men man ska inte ropa hej innan man vet vad detta kommer att innebära i slutändan. Har Putte nu bråkat politiskt med Ukraina i 8 år och nu utlöst denna hemska konflikt, då dras de inte heller för att gå vidare och anfalla nästa land som tycks stå på tur. Det kan vara vi, hemska tanke. Vad nu Sveriges regering tänker om det är svårt att säga. Krigshetsare har alltid funnits och det är illa nog att krig aldrig gjort någon nytta. Det finns bara förlorare och jag känner mig som det redan nu. Men jag är inte rädd. Bara så fruktansvärt förbannad och riktigt ilsk på dessa makthavare som lägger sig i andras inre angelägenheter. Och ifrågasätter när andra länder gör detsamma. Det är så naivt och otäck utveckling tillbaka till stenåldern. Trygg kan man inte vara längre om man nu någonsin varit det. Även när det gäller den inrikespolitiska agendan så verkar svenskar vara förlorarna och det ser värre ut att det bara blir värre och värre. Sjuka som inte får livsviktig medicin, för den är för dyr. Men att skicka 5 miljarder till Ukraina en gång till, det går fint. Ger man verkligen andras barn mat först och skiter i sina egna ungar? Släcker man en brand med att ösa på bensin? Det tycks vara praxis och något som svensken dagligen matat med. Man ger med ena handen och tar tillbaka med den andra. Känns det igen? Vi har uppenbarligen fogat oss alldeles för länge och inte lärt läxan. Nej, det är fan med sant.
Ränderna går aldrig ur och gamla hundar är svåra att lära sig sitta. Men på kommando reser sig många och fogar sig i överhetens hets mot oss som folkgrupp. En flyktinginvasion 2015 och sen kom en pandemi och med den hets att växa sig, annars är man en idiot. Och detta bara fortsätter. Inte ändå, utan att vi allesammans ska stiga på det ökända omnibussen. Finns det då någon som inte låter sig pågas? Ja, då är man rasist, nazist, konspiratör och detta ska då straffas med avstängning. Vad säger de som har styrt oss nu i 100 år? Att vi har demokrati. Vi har yttrandefrihet. Vi har god sjukvård. Alla mår fint och jobbar glatt häcken av sig. Fattar inte folk vad som pågår? Vad vi luras in i varje dag? Att tro vi är en fredens folk och inte gillar krig. Nu är vi snart involverade i en riktig tvångströja och ofred. Vi såg det komma, vi som tror på fred och sanning, inklusive fredsälskade människor. Sossemaggan och ni andra, låt nu NATO ta hand om det som ska göras. Håll era fingrar borta ifrån syltburken och ge oss svenskar en ärlig chans att få leva fria och obundna i vårt eget land. I evighet, amen. Ett litet brev om den svenska lögnen. Har det gått, Hasse? Kram. Tack så hemskt mycket, skribenten. Jag tycker det var väldigt bra brev som vanligt. Alltid väldigt bra. Jag är väldigt imponerad. Och jag tackar än en gång och hoppas att folk lyssnar och tar till sig detta och vaknar för en gång för alla innan det är för sent. Det är på väg att ta slut nu. Men vi måste ju försöka det sista vi kan. Vi kan inte lägga oss ner. Okej, okay. Tjingeling.